Kan vi bara säga grattis Limpan till nya jobb? Let's go! Och beklaga till mig som blir forever alone på nätterna nu. Yay! Yay. Limbo, Limpa vill ha en godnattsaga. Här, korta saga och godnatt. Vem var starkast? En saga från Ryssland. Okej? Okay. En dag började solen och vinden bråka om vem av dem som var starkast. De kunde inte enas, så de bestämde sig för att utmana varandra på en liten tävling. Ser du mannen där nere? Sa du vinden till solen. Låt oss se vem som kan slita av honom rocken snabbast. Det här är en barnsaga. Det, okay. Det är inte för barn. Det här är för barn. Ja, okej. Okay. Det gick solen med på. Började du, sa solen till vinden. Vinden drog efter andra och skickade en kraftig blåst mot mannens att hans rock nästan flög av honom direkt. Det är ingen barnvisa. Jo, det är en barnsaga. Nej. Det slut tröttnade vinden och blev tvungen att vila sig. Nu är det min tur, sa det solen. Och gäste upp så mycket han kunde. Det är avslag kortbart. De varma solstrålarna sken ner över landskapet där mannen gick och snart började han svettas. Det blev varmare och varmare. Till slut var det så hett att mannen inte stod ut längre. Utan tog av sig rocken och hängde den på armen. Därmed hade solen visat att han var starkast. Men kanske inte på det sätt som vinden räknat med. Här är parkeringsbot, för jag kan se fine skrivet över hela dig. Om du var en transformer skulle du vara Optimus fine. Are you the moon seems to light up my sky. Är du ett fint vin för du blir bara bättre och bättre i morgon. I believe you follow my dreams, you lead the way. Oh! Negativt. Alltså vad? Shade? Men det är han. Jaha. Hello, do you play your computer game? Va? Sitt ner i båten Limpan, du är för liten för att styra. Ja. Jag älskar att vi alla är på Limpan idag. Fan vad jag mår nu. Det här börjar bra. Det här är en bra kväll hörrni. Det här är en bra kväll. Nu kan inget gå fel. Oh my god, vad gör du kvinna? Vilken tur jag hade det där! Spelar du själv? Ja, de två senaste har jag gjort. Kollar du inte ens frågat mig? Nej men jag... Du hatar att spela med mig! Nej, men jag han bara, berätta, tyckte att du hade fullt upp. Ah, okej. Okay. Du tyckte inte att jag förtjänade en paus liksom? Nej, men du har så mycket att göra. Det är inte rätt läge för paus. Ja, det gör din, ja. Jag hörde det bra att återvinna, så jag återvinner mitt urin också. Sist jag såg Snufus och Yoshi så var det i storage. Exakt så här målade jag teckningen över liten. Och gjorde alltid likadan teckning. Ja! Visst! Och så gjorde man så här också. Nej, vänta. Så här. Det här var fåglarna. Du ska få se min. Kolla, min kommer se som en baguette. Kolla, min kommer se som en baguette. Kolla, det ser som en baguette. Och så kommer jag nu. Min är värst. Min är värst. Men alltså, Moose, det är ju inte ens okej. Konga blir kärgad av Limpan och Elliot Mbopokod. Inte Limpan säger 2p, by the way. Konja ensam kvar i laget.
Kanske chockar, kanske klutkär. Chockar? Vad är... En man skjuter in en spik med en pistol. Limbo har födelsedag. Okay. Moose har dumstrut och bilden cirknas ut. Jag vet inte hur det såg ut. Tack Victor. Kom jag så här vrigt sviver. Kom jag så här. Lakrits finns på ett sätt. Slut, säger ni inte. Eller så är det lakrits. Men varför säger det, vadå, är det te på slutet? Stava sig lakrits när jag måste skola. Jag hade ingen aning om att det är te i lakrits. Ett argt brev. Hejsan, crit me baby. Vi hade ett bokat möte där vi skulle gå igenom lite. Finns det något annat roligt för Dungeons? Grottdungeons. Vad finns det på, vad heter svenska? Fängelsehålor. Och hitta lite kläder. Så att vi blir starkare. Men här sitter jag och Jamrox. Aka ättrigast, ensamma, övergivna och sårbara, och inte en crit syns till. Jag är inte ens arg, bara besviken. Med vänlig hälsning, kom jag. Var den bra? Vad fan, vad spelar du? Hallå, men spendera pengar bara. Jag kommer in snart. Ja, 500 spänn styck. Nej, nu. Stopp. Men vad kan vi ta dem som är... Kolla! Vad kostar de styck? Kolla. Stå still. Kolla nu mina skills nu. Aj. Last player. Oh my god. Sleep. One enemy remaining. There. One enemy remaining. Nice shot, good job. Men Limpan! Kolla vad du stressar, vi kan inte göra någonting tillsammans. Jag har inte rört något. Nej, vi väntar på Limbo. Nu sitter vi här på bänken här, så väntar vi på Limbo. Men... Nej, tålamod. Sånt har inte jag. Nej, sitter vi här. Jaha, hur har din dag varit då? Nej, nu har vi inte så länge. Han sjukskrev sig idag. Ja. Är inte den i... Nu. Ja. Jaha. Nej. Nej. Du kan fixa, jag ska bara gå och kissa, du kan flytta dem så länge jag kommer snart. Oh my god. Jag ska bara gå och kissa så kan du flytta dem så länge. Oh my god. Vad händer nu då? Ja, ah, då öppnar vi, välkomna in. Välkomna Nathalie, så i vägen då Nathalie, hör du? Restaurang har öppnet. Kom in och käka pepp. Vad i helvete? Nej, Konja. Vad har du gjort nu? Han är arg igen. Vad har du gjort? Vad är jag? Jag har inte gjort något. Min mat är jätte... Ursäkta, lådan. Jag har inget som är dåligt. Det är heller. Mm. Men vad fan är det som jo, inte... Jo, det ska jag.
Nej, nämen undan. Det är alla ord med alla apelsiner! Och sen ligger en jävla deg här med. Alla apelsiner. Och alla citroner. Nej, nej, jag har inget som är dåligt, säger du. Nej, har du startat någon jävla flugfarm eller någonting för du ska göra jävla flugsoppa eller? Va? Limpan. Förklara dig. Limpan. Förklara dig.